Nu ska vi se. Nu har vi fått en grävling här. Som inte var riktigt tanken för morgonen, men ska vi se om jag kan skjuta den här. Ska det se ut som att det här är enda ingången? Ja, jag tror det. Bra skott! Däremot hur man ska lyckas med det här, det får jag säga. Ja, skottet. Bra skott. Skott, backa bak. Du, backa bak, får se. Nu var han fram och vände. Ja, upp. Hold on. Hur gick det till? Han måste ha gått över fötterna på mig. Vi är här. Förmodligen. Eller så såg skotten under. Nej, men han stod här. Jaha. Jo. Och då var skott och upp. Då vände han om och så kröp man på in den där. Då såg de mig. Bang. Oj. Och det är tur att jag flyttar på den här. Mm. Så att jag kan flytta på den igen. Tur han var liten och lätt. Men alltså, om vi hämtar en spärrekvist så börjar vi... Om jag petar från det hållet. Jag får det in där. Det vet jag inte. Annars kommer vi få honom att gå tillbaka. Jag tar den här. Gör det. Thank you.
Ja, men gå. Perfekt. Till slut. Ingen stor grävling. Ja, men sådär, det har varit ju lyckat som tusan. Vi fick oss en liten grävling. Det är 21 augusti idag, så tanken var bara att få vara ut och motionera hundarna. Och Scott har gjort ett sökarbete och vi satt och drack kaffe och tänkte att det blir nog inte så mycket, men till slut började han skälla och en grävling var det. Det är jäkligt roligt. Jajamän. En perfekt dag. Ja. God kväll, eller ja, jag vet inte vad det är när ni ser det här, men för mig är det god kväll just nu. En kompis ringde, hans sambo var ute och plocka svamp och sett en grävling, så vi beslutade oss för att falla dit och släppa och testa. Det är väl ungefär en timme sedan de mötte på grävlingen i skogen där, så vi ska falla och prova i alla fall. Har jäkligt lite ström med kameran, så jag kommer och var väldigt sparsam i filmandet, och så vi får se hur det går helt enkelt. Haka på. Det låter för jävla tydligt. Lisa.
så fast ut. Eller nej, med pannan på. Akta bara. Precis. Skott. Nu kom. Skott. Akta på hand. Skott, akta hand. Om du går från standard. Nu kommer han bak. Om jag går från höger. Så. Går runt och så går du rakt mot honom. Då kommer han backa upp mot kran. Han har ingenstans att fara då. Då kan du. Jag kan bara flytta på mig. Nu, en emellan. Pank. Snyggt. Ja. Perfekt. Snyggt. Bra skott. Bra det. Men du gick till det här. Ja, men... Nej, men jag fick... Tina var ute och plockade svamp och så. Hon på väg hem, då såg de den här sprang efter vägen. Så att hon kom hem och visade en fin knutt. Så då tänkte jag nu, ring till Ante. Ska vi prova? Det har varit lyckat.